Innan man upptäckte bakterier och virus och förstod att det orsakade infektionssjukdomar så fanns det andra tankar om hur sjukdomar uppstod och ja, egentligen hur kroppen fungerade. En vanlig tanke det var tanken om humoralpatologi. Och de här tankarna uppstod i trakten kring Medelhavet kan man säga, gamla Grekland, Egypten för ungefär 2 500 år sedan. Och humoralpatologi det är en vätskelära och där tänkte man sig att det fanns 4 stycken vätskor. Blod, slem, svart galla och gul galla. Och de här vätskorna hade också olika egenskaper. Blod var till exempel varmt och slemmet var en kall vätska. Tanken med humoralpatologi är att om de här 4 vätskorna hamnar i obalans, om man till exempel får för mycket blod, då blir man sjuk och det gäller att man helt enkelt tömmer ut överskottet. Och det kan man göra genom att öppna upp en åder och åderlåta helt enkelt och tömma ut lite blod. Men det kan ju också vara att det är underskott av någon vätska, man kanske har för lite slem. Måste fylla på slemmet då. Eller så har du för mycket slem och så måste du också få ut slemmet i kroppen på olika sätt. Och det kan ju ske till exempel via kräkning eller diarréer och liknande. Humoralpatologi är som teori både ganska enkel men också väldigt komplicerad. På ett enkelt sätt så kunde man ju bara titta på patienten och känna på patienten och se om patienten var varm eller röd eller febrig. Ja, men då kanske den hade för mycket blod och då gällde det att åderlåta. Patienten kunde också kanske vara kall och slemmig och hostig och liknande. Och det kunde ju bero på att man hade för mycket slem i kroppen. Och så fick man helt enkelt få ut slemmet på olika sätt. Men den teorin kunde också göras väldigt komplicerad. Man la på olika lager av man kopplade det till årstider eller väderstreck eller man kunde också ha väldigt avancerade modeller kring hur mycket blod som skulle tappas ur kroppen eller var den skulle i kombination kanske med vilken tidpunkt på året och sådär. Så det fanns både ett enkelt sätt och ett väldigt komplicerat sätt att förhålla sig till humoralpatologi. Och det är troligtvis en av anledningarna till att de här tankarna överlever så länge. För att tankarna om humoralpatologi och de här metoderna, de finns kvar långt in på 1800-talet. Så gick man till en läkare i mitten på 1800-talet så var en vanlig behandling åderlåtning eller kräkmedel. En annan anledning till att de här metoderna och tankarna fanns kvar så länge. Och det här ska man egentligen säga trots att man hade gjort upptäckter redan under 1500- och 1600-talet som i princip omöjliggjorde det här tankesättet. Alltså man gjorde anatomiska upptäckter som motsade hela den tanken om humoralpatologi och kroppens 4 vätskor. Men humoralpatologin överlevde och det berodde väl på en annan sak egentligen. Det berodde på att det inte fanns några bättre metoder eller att det fanns inga bättre teorier som kunde förklara sjukdom. Och de här teorierna skulle ju då komma. Och det gör de i mitten och slutet på 1800-talet och det är ju bakteriologin. Och när man upptäcker att bakterier orsakar sjukdomar och att genom att ta koll på bakterier så kan man bota sjukdomar. Och det här sker ju någonstans mellan mitten och slutet på 1800-talet. Och vid den här tiden kan man också till slut göra sig av med de här tankarna på kroppens 4 vätskor och att åderlåtning och kräkning skulle vara en bra väg att gå.